hoppas och tror att de kommer se ut som nya. Tjena, välkomna! Tänkte jag skulle visa er idag. Jag håller på och ska skicka iväg lite grejer på blästring och pulverlackering. Så ni får följa med här, ska ni få se. Välkomna in till stöket. Det är lite grejer här framför mig som jag har på golvet, som bland annat ska iväg. Och det är framaxelbalkar och krängningshämmare bland annat, och lite annat, bråte och lite rör och sånt här som jag håller på att förbereda. Så att jag tänkte att jag slänger ihop det som ska med, så kan jag visa lite senare när jag plockat ihop allting. Sen så håller jag på faktiskt också, och när man håller på att renovera en bil så här, så är det rätt så smidigt att kunna försinka grejer och guldpacificera själv. Och det har jag hållit på med ett tag nu, och det är ju både billigare och smidigt att kunna återanvända mycket av grejerna. Bilens originalbultar bland annat här har jag ju skrivit, och här är ju en hel del som är gjort redan. Som jag visar hur det ser ut med det. Där har ni lite grejer som är färdigt och guldpacificerat, och det är ju faktiskt riktigt kul att kunna återanvända mycket av grejerna som har varit rostigt och dant, så blir det som nytt. Och det är ännu mer som väntar. Det ligger massa med skruv och grejer här. Det är väldigt mycket förarbete och sådär, men det blir, när det blir färdigt så blir det riktigt bra faktiskt. Så är ni intresserade av att se hur man gör, så kan jag gärna visa lite en kort video eller någonting hur det går till. Så skriv gärna och kommentera om ni vill se mer, så kan jag slänga ihop en video till er. I alla fall, ja. Jag tänkte jag skulle ta och fjäderbenen ska också, de står längre bort där borta. De ska också med till pulverlackering. Och jag ska dela på dem, för fjädern och allting sitter kvar, och kan jag filma det och visa hur man gör med diverse verktyg. Och jag kanske ska nämna också att de här grejerna är till den här 240 turbon där som står där borta, som jag håller på att renovera. Så det är till den bilen som jag ska iväg med grejerna som ska blästras och pulverlackas. Så att som sagt, det ligger lite rör och grejer, och det ska iväg och bli så nytt, så det kommer bli riktigt intressant när det kommer tillbaka. Yes, då har jag tagit fram ett av fjäderbenen här som jag tänkte då skulle dela på och lossa fjädern. Och idiot, här är jag. Hallå, där, tjena. Jag använder en kamera med en sån här face track, och det verkar ju fungera jättebra, det märker vi. Så, då ska vi se. Här har vi fjäderbenet. Jag vet inte om ni ser det. Jag får ju typ göra så följer den mig, kanske får böja mig lite. Jag använder mig av vanliga fjäderspännare, inga konstigheter. Går att köpa på diverse affärer. Jag tänker inte nämna några namn var de är köpta. Här är det ingen jävel som sponsrar. Tänk på att fördela vikten. Eller vikten, men fördela så att du spänner åt båda hållen. Så det blir liksom jämnt spänt. Och inte en här och en för nära liksom varandra, utan 9 och klockan 3. Eller 6 och 12 eller vad man vill säga. Då ska vi se. Jag har ju som sagt förberett och skruvat åt dem lite grann där, så jag tror det blir rätt så bra. Och varsamhet detta. Det är, man får vara lite försiktig.
spänna lite åt gången hela tiden. Jävla skjutar. Fjärden nästan löst där. Men vi släpper lite grann. Sida. Och så känner man också att lagringen släpper. När snurrar blir liksom lite mer spel här mellan. Så nu tror jag inte det är någon fara och ja, den är löst där. Och lossar den bulten som sitter här uppe då. Som håller stötdämparen. Kan vända lite på kameran så ni får se vad det är för någon. Eller om vi gör så här, vi lyfter upp stötdämparen. Tänk på att inte rikta den mot er på något sätt. För skulle det släppa någonstans här så är det ju rätt så kört. Eller med fingrar i onödan. Utan håll den här är nog ingen fara. Fjällslagringen. Och sen själva fjädersättet. Och fjädern. Så. Svårt var det. Nu är den ju helt ofarlig. Den ligger ju spänd givetvis, men nu kan ju inte den skjuta. Det är därför man spänner ihop det givetvis för att kunna få lossa. Och här ska vi se, där har vi en stötdämpare bakom. Det blir spännande att se vad det är. Den här stötdämpare här är. Jag hoppas att det sitter originalbilens alltså. I sådana fall så är det ju bra. Ja, var nog så. Inte kanske jättebra spänst, men det har ju inte varit någon. Vi ska se, jag ska ha en polygrip tänkte jag. Se om jag blåste den här blåsmuttern som håller dämparen. Ibland så sitter de inte så hårt utan det räcker att bara vrida till. Men vi ska se. Nej, det gick inte. Då får vi ta till en annan känd metod. Jag har inget, det ska vara ett specialverktyg. Kan jag visa hur det ser ut? Kanske. Så ser det ut. Där sitter. Det finns specialverktyg till dessa och jag har inget sånt. Eller? Jag ska kolla. 12 seconds later. Nej, det hade jag inte. Men jag har ett annat specialverktyg. Och det är papper runt där. Så. Och det andra specialverktyget det är mejsel. Och sen försöka hugga runt den. Det brukar gå rätt bra. Man bara håller fast det. Nu kommer det. Det
behövs inte mycket. Om den bara inte är helt sönderrostad, vilket sällan det brukar vara, men det kan vara. Bara så man får lite snurr på den, så man ser. Nu kommer han ju redan, så nu skulle jag ju faktiskt kunna ta polygripen och vrida runt, tror jag. Ska vi se. Så, där. Det gick ju smidigt det här. Nej, så har jag inte lossat den här. Jo, jag kan väl berätta vad det var. Det är ju... Jag kanske inte nämnde det innan, men det är till turbon, till 2-turbon där, som jag ska lämna iväg grejerna. De ska ju blästras givetvis innan och sen ska det pulverlackas. Och jag ska filma. Detta tänkte jag, så ni får se hur de ser ut innan. Det är ju rostigt och ront. Och tänkte då filma när jag får tillbaka grejerna och hämta dem. Så ni får se dem. Och hoppas och tro att de kommer se ut som nya. Det blir svart färg. Som det ska vara. Men det blir ju som nytt. Så. Yes, det var faktiskt originaldämpare. Det ser jag på färgen direkt. Ska vi se, här inne är dämparen. Jätteenkelt. Nu var ju det löst från bilen givetvis, men det är inte så avancerat. Så ser den ut. Och där är de. Och det är tungt. Så, ska vi se. Jag lägger ner den där. Jag kan väl berätta en grej bara. Ska se. Dämparen där. Färgen säger mig att detta är de som sitter på 240 turbo. Jag hittar inget artikelnummer dock. Kan ha slitit ut. Men de brukar vara orangea. Där har vi ett inne. Där har vi ett ju. Kan jag missa det? Det står ju ett nummer här, men jag tror det ska stå, för de här ska heta, kanske inte är rätt uttalat, men de ska heta Decarbone eller något sånt där. Och de ska vara, det är de som sitter originalt på 240 på turbon alltså. Tror inte de satt på GLT-erna. Jag vågar inte säga 100, men turbo vet jag i alla fall att de satt på. Och ja. Och det kommer jag ersätta med andra. Men det tar vi längre fram sen, får ni se. Så, då var det löst. Och gör den andra med, det behöver jag inte filma. Proceduren är densamma. Och det gick ju ganska så fort som jag sa. Och göra enkelt. Där har vi grejerna. Nu har jag samlat ihop lite och där har vi framvagnsbalken, krängningshämmare, batterihyllor, ja, lite rör, konsoler, stag, fjäderbenen där och lite annat. Så vi ska se. Kommer nog bli fint när det blir pulverlackat. Det gör ju jädra skillnad. Så, det var det jag hade ikväll. Jag ville visa er lite det jag plockat ihop som ska iväg till pulverlackering. Och står min fru och skrattar åt mig medan jag filmar. Jätteroligt för dig. Ja. Ja, så kan det bli ibland när man håller på och filma. Men ja, det är grejer som ska iväg till pulverlackering. Och jag tänkte jag visa er, och det gjorde jag innan. Filmade. Och det här blev inte så bra. Vi börjar om. Ja, och så kan det bli ibland när man håller på att filma. Nu ska jag iväg med grejerna i alla fall och lämna dem. Och så hoppas jag att de
pulverlackeras ganska så snart. Jag är rätt så sugen som sagt att plocka ihop den här bilen eller börja med den. Och vill ni se mer av till exempel det jag nämnde innan med försinkningen där och hur man kan återställa skruvarna, bultar, konsoler och vad det är, så skriv gärna så kan jag göra en liten video om det med och visa. Det är väldigt häftigt att se när man någonting som har varit väldigt rostigt innan som får tillbaka sin nyans och blir som nytt. Vi ses igen. På återseende. Ha det gött.